börjar luta upp för igen. Svårigheter överraskar en efter en. Frugan min har stuckit och jag själv har fått sparken. Ketchupen är slut och jag har tappat 1000 spänn. Men varför berättar jag det här för dig? Jag känner inte dig och du känner inte mig. Du har säkert nog med ditt eget liv och med dina egna problem. Varför berättar jag det här för dig? Livets vägar börjar luta uppför igen. Sist jag hade trevligt där nu rätt länge sen. Depressioner kommer och problemen hopar sig. Det känns som om hela världen vänder sig mot mig. Varför berättar jag det här för dig? Jag känner inte dig och du känner inte mig. Du har säkert nog med ditt eget liv och med dina egna problem. Varför berättar jag?